Ja, det är inte genom att öka statsskulden till 100 av BNP som vi löser klimatkrisen. Däremot genom att ha effektiva styrmedel och se till att vi har en skattenivå som gör att vi också kan betala för de här investeringarna. Hon har suttit vid rodret av svensk ekonomi i snart fem år. Hon är hårt präglad av budgetsaneringarna på 1990-talet och associerad till den socialdemokrati som håller ordning och reda i statens finanser. Men hur ser Magdalena Andersson på det nya, stökiga och värderingsbaserade politiska landskapet? Magdalena Andersson, som barn har jag hört att du ville bli föreståndare på Konsum. Stämmer det? Ja, det stämmer. Alldeles korrekt. Jag tänkte att det var en lagom stor verksamhet att vara chef över. Du har alltid gillat makt. Jag tycker om att bestämma och tycker om att leda. Och sen blev det ju politik eftersom jag liksom har en stark drivkraft till att förbättra världen. Men att jag skulle vilja leda, ja, men det har jag alltid vetat. Det sägs att du sökte dig till Handelshögskolan i Stockholm, inte så mycket för att du ville bli ekonom utan mest för att det var där det var svårast att komma in. Stämmer det? Ja, det stämmer också. <laughs> Tävlingsmänniska gissar jag. Eh, ja, ja. Eh, absolut. Jag tycker om att ha ett mål att sträva efter. Och, eh, sen är det fantastiskt om man kan nå det målet också. Mm. Sen var det roligt att gå på Handelshögskolan. Det hade säkert varit roligt att läsa någon annanstans också. Eh, du har under nästan hela din karriär befunnit dig i ganska mansdominerade miljöer. Hur tror du det har påverkat dig? Statsrådsberedningen under Göran Persson, Finansdepartementet, svensk toppolitik... I allmänhet blivit bättre. Men även Handelshögskolan när du gick där, var väl ganska mansdominerad? Handelshögskolan var mansdominerad, det var däremot inte Göran Perssons statsrådsberedning. Mm. Den var ju jämställd. Mm. Även om bilden ju utåt ofta varit att den var väldigt mansdominerad och det var ett grabbring mm. runt Göran Persson. Och jag vet att jag alltid varit lite kritisk mot den bilden. För att det gör ju, då osynliggör man ju mig mm. och alla de andra kvinnorna som arbetade mm. hos Göran Persson. Och jag hade ju också en, en chefsposition där under väldigt många år. Liksom Ja, andra kvinnor hade chefspositioner. Så att, eh... Det är en, en, en lite annorlunda bild. också. Finansdepartementet är ju en jämställd organisation. Mm. Sen är det ju generellt sett, jag menar, ekonomi och finans är ju ett, eh, traditionellt ett mansdominerat område. Och när jag åker ut i världen och träffar mina finansministerkollegor. Ja, det är ju inte, ko, to, det är inte kö till de toaletten. Nej, nej, nej. Varför tror du den här bilden fanns om liksom den, den mans, mansdominerade socialdemokratin? För du har en, en, annan, en annan bild och pekar på att det var ganska jämställt till och med under Göran Persson. Är det här bara lögn och påhitt? Jag kan säkert andra utvärdera. Men jag mm. tänker också att det finns, ju, alltså det, fanns ju må, det finns ju många kvinnliga företrädare historiskt också mm. för socialdemokratin. som var väldigt starka ledare. För att det Birgitta Dahl som var den första kvinnliga talmannen. startade dagis på i riksdagen. Mm. Vi har haft Lena Jan wallén väldigt många år i riksdagen på många olika viktiga befattningar. Vi hade Laila Freilva som var en stark justitieminister och sen utrikesminister. Vi hade Ingela Thalén som var en stark och väldigt framträdande socialminister. Så där finns ju också en historia om kvinnliga företrädare som vi kanske ibland är för dåliga på att berätta. Mm. Du var ju som ganska ung politisk sakkunnig tvungen att följa med till kreditvärderingsinstituten i New York under budgetsaneringarna efter 1990-talskrisen. Alla som man pratar med om dig säger att det här påverkade dig oerhört mycket. Din syn på ekonomi och på politik. det här Att åka dit och tigga om pengar i princip på Sveriges, och Sveriges vägnar. Hur, hur, hur har det påverkat dig? Nej, men det, är det, en, det är klart att det blir en väldigt stark upplevelse när man, när man går där. Mellan skyska på New York och vet att det är ens arbetsuppgift att försöka förklara den budget som regeringen har lagt fram. Och försöka förklara på, på ett sånt sätt att de här amerikanska investerarna ska förstå att nej men, vi är mot en, en bana där vi är i statsfinanserna i Sverige där det är tillräckligt stor trovärdighet för att vi ska kunna förlåna de pengarna som vi behöver. Mm. Och det är klart att om man var med om det, då vill man inte vara ansvarig för det. Det var förutmjukande. Det tror jag är ett starkt ord. Men man känner ju att det, inte, det är inte vi som har... Alltså den beslutsmakt som regeringar jag arbetade för har blir ju väldigt mycket mer begränsad när man är så i händerna på sina långivare. Som Göran Persson skrev en bok som heter Den som är satt i skuld är inte fri. Mm. Och Så är det ju verkligen. Och Det är ju av de erfarenheterna som jag tror vi som var med verkligen inte vill försätta Sverige att hamna i den situationen Igen, där man ju faktiskt har en betydligt mer begränsad beslutande makt över ekonomin och den statsfinanserna än, än vad man har när man har ordning och reda eller som nu när vi har en låg statsskuld. Är du finansminister även hemma i familjen? Ehm. Jag är ju till exempel det, den som bestämmer eh, när det gäller privatekonomin. Men eh, min man är lantmätare. Din man är professor i nationalekonomi. Jag tänker att det kanske är större konkurrens där. <laughs> <laughs> eh, nej, jag menar, vi, fattar, vi brukar alltid fatta beslut tillsammans. tillsammans. Men sen, jag menar, det är ju naturligtvis så att han sköter mycket av hushållsarbetet ja, ja, precis. Men, okay. så, inklusive räkningarna. Inklusive räkningarna. Du ser det som en del av hushållsarbetet. Mm. Ja. Um, hur... Um, hur är din syn på feminism? Du har nyligen varit ute och ute kritiserat borgerlig feminism. Tycker du att det är en inflation i begreppet nu när alla från Taylor Swift till Ebba Bush Thor kallar sig feminister? Det talas ju om en ny feminism. och det är Den jag är jag väldigt kritisk till. Mm. Därför när man lyssnar på de som pratar om nya feminismen så lägger man väldigt mycket, tycker jag, skuld på kvinnor. Att det är kvinnor som har fattat dåliga beslut. Och att Det är konsekvenserna av de dåliga besluten som gör att kvinnor har lägre pension. Du lägre, lön, lägre ja, precis Lägre lön, sämre karriärmöjligheter lägre pension när man, när man går i pension. Mm. Och Det tycker jag är fel. Mm. Därför att då glömmer man bort att alla de här besluten fattas ju i en struktur. Mm. Och vill man få en annan samhällsutveckling där kvinnor har ekonomisk makt och ekonomiska möjligheter på samma sätt som män, då måste man också vara beredd att bekämpa den här underliggande strukturen. Mm. Och jag tycker att det blir nästan förolämpande mot kvinnor eh, när man säger till en kvinna att ja, men, eh, är det liksom en kvinna som arbetar delade turer till låg lön i hemtjänsten, mm. är hennes problem att hon har fattat dåliga beslut, dåliga livsval som blev undersköterska? Eller, eller att hon har Eh, valt att jobba delade turer. Mm. Det är ju inte så det ser ut. Eller är det svaret till en, en misshandlad kvinna som inte lyckas ta sig ur den relationen? Gör hon dåliga val? Mm. Eh, det är ju inte så samhället ser ut. Utan Det här är ju liksom en, en grundläggande ojämställdhet som vi har i samhället. Och Det är grundläggande strukturer och det är de som vi måste bekämpa. Och om man inte är beredd att bekämpa de strukturerna, mm. då tycker inte jag att man är feminist. Och att kalla det för feminism, att lägga över och skuldbelägga kvinnor på det här sättet, det tycker jag verkligen inte är feminism. När började du själv kalla dig feminist? Jag tror så fort jag, <laughs> jag förstod vad begreppet, vad begreppet var. Ja. Är det någon utmaning att vara kvinna i toppolitiken? Jag är medveten om att du inte vill bli sedd som en kvinnlig finansminister utan som en finansminister. och Det är förstås rätt och rimligt på alla sätt. Men jag tänker det finns, måste ändå finnas vissa utmaningar som är specifika för kvinnor på den typen av maktpositioner som du sitter på. Ett exempel det här att uppfattas som tillräckligt tuff men inte för tuff i väljarnas och offentlighetens ögon. Där är vi ju mycket hårdare mot kvinnor tänker jag. Är det här någonting du har reflekterat kring eller har tvingats reflektera kring? Jag tror alltid är svårt att kanske, säga, Det är svårt att bedöma sig själv. Mm. men jag, menar, jag tittar ju på hur olika kvinnor re, liksom recenseras av mm. i, i liksom den allmänna debatten och, och i media. Och jag menar, jag, till exempel när jag såg hur Anna Kinberg Batra behandlades i det offentliga samtalet och i svensk media. där Man tyckte att hon hade fel frisyr, fel kläder, hon var för stel, hon var robotlikt, hon pratade staccato, hon var inte tillräckligt rolig, hon var inte lättillgänglig. Jag har, väldigt svårt, jag har inte sett någon liknande eh, granskning och synpunkter på en man. Mm. Jag har aldrig hört talas om att man tycker att Kristersson inte är tillräckligt rolig och drar bra mm. skämt eller har fel frisyr. Och inte om Stefan Löfven heller. Så att, ja, utifrån det så, så, så verkar det ju vara så att man har olika måttstockar för hur man granskar kvinnor mm, mm. Så Du är medveten om detta och du hanterar det på något sätt eller försöker du bara att inte tänka på det? Att du döms hårdare än dina manliga kollegor? Ja, och då, och sen om jag döms hårdare eller inte, det tror jag andra ska bedöma mm. snarare än vad jag själv gör. Mm. Men jag, menar, jag försöker väl, jag, menar, jag är ju den jag är och försöker mm. göra det bästa, det bästa jag kan utifrån, utifrån de förutsättningarna som jag har. Mm. Greta Thunberg, har hon påverkat dig politiskt eller personligt? Oh, ehm... Jag tycker det är, helt, det är fantastiskt liksom, den rörelsen som Greta Thunberg har äh, dragit igång. Verkligen. Mm. Äh, har den påverkat mig? Jag menar, vi har ju drivit en, en miljöpolitik i regeringen äh, nu under de åren som jag har varit finansminister. Men jag jobbade ju också hos Göran Persson när han var ny partiledare och vi arbetade med det gröna folkhemmet äh, som ju var just det som är kanske, det väldigt socialdemokratiska i en, i en miljöpolitik att vi behöver ta itu med... Då var inte klimatförändringar så mycket på agendan ändå, Men att vi behöver ta, ut, ta i tur med miljöförstöringen. Vi behöver minska utsläppen. Vi måste göra det på ett sånt sätt att vi driver fram ny teknik. Att det finns liksom något framtid och spännande i det när vi kan utveckla den nya tekniken. Och vi måste också göra det på ett sånt sätt att alla människor kan vara med. Vi kan inte ha en, en utveckling där Människor som har låga inkomster inte kan vara med i den här omställningen. Omställningen kan inte bara handla om att människor med höga inkomster ska köpa Teslor. Utan också människor som har lägre inkomster kanske bor i glesbygden måste också kunna vara med i den här omställningen. Mm. Och det här har vi sett ganska konkret med reaktionerna till exempel på bensinpriser i Frankrike med, med upplopp och vandalism som det här har, har orsakat. Men, men i den här nya klimatmedvetenheten här i Sverige den verkar väl ändå handla ganska mycket om individer. Eller hur? Och ska man flyga ska man inte? flyga, alltså Ställa om på ett individuellt plan. Mm. Socialdemokratin står väl ändå för något annat? eller hur? Ja, ja men det gör det, alltså. Vi måste ju sätta upp eh... Alltså vi må, nu är det struktur igen. Vi måste ju sätta upp strukturer i, i samhället som gör att det blir lättare att välja det som är miljösmart än att välja någonting annat. Eh, och det kan vi göra på, på många olika sätt. Det handlar det om ekonomiska styrmedel. Eh, det är till exempel det system som vi har med bilarna där vi, man får en bonus när man köper en miljövänlig elbil eller laddhybrid till exempel. Och den bonusen betalas då av de som köper bensinslukande stora bilar. Så att det är ju och statsfinansiellt neutralt. Mm. Det är ett exempel på hur man kan styra. Men sen behöver vi också investera. Vi behöver investera i laddstolpar infrastruktur så att man kan ladda sina bilar. Vi behöver stödja kommuner som gör miljöinvesteringar vad gäller kommunernas utsläpp. Så att det finns ju... Och sen behöver vi också jobba mycket internationellt. Både vad gäller påverkansarbete men också hur vi använder vårt bistånd men också de banker som vi äger tillsammans. Nordiska investeringsbanken, Europeiska investeringsbanken till exempel. Så det finns ju många olika arenor som man behöver jobba just för att förändra eh, vilka beslut som vi fattar och också möjliggör att man kan fatta rätt beslut. Den här typen av grön keynesianism som diskuteras en del i USA nu i tankarna om en grön ny giv som finns lite på vänsterkanten inom det demokratiska partiet där. Att det behövs jättelika investeringar i statliga investeringar i gröna, gröna jobb och grön infrastruktur som då går hand i hand med någon slags idé om att skapa ett mer jämlikt samhälle. På, men där man pratar om nivåer ungefär som på 1930-talet och Franklin Delano Roosevelts nya giv som tog USA ut ur depressionen. Är det här någonting som socialdemokratin bör driva? Eh, just, USA har ju en väldigt, väldigt stor statsskuld. Så att eh, ytterligare öka på den statsskulden... Eh, ja, eh, det det rekommenderar no du inte. Eh, risken är att man hamnar i långivarnas händer. Ja. Eh, då. Däremot att vi behöver stora investeringar. Det råder ju ingen tveksamhet om. Och där avsätter vi också stora medel. Vi vill ju till exempel bygga nya stambanor för att vi ska kunna transportera gods, men också personer på tåg på ett sätt som vi inte gör idag. Vi behöver bygga ut hela laddinfrastrukturen. så att vi behöver bygga ut. Det kommer vi verkligen behöva göra. Och Däremot så tycker jag naturligtvis att vi ska finansiera det på ett mm. ansvarsfullt sätt. För det är ju inte heller hållbart att lämna över en stor skuld till framtida generationer. Så du oroar dig inte för att till dina barnbarn ska komma till dig och säga ja, men farmor det var väl jättebra att du höll den svenska statsskulden på 26 men nu gick ju faktiskt jorden under här i klimat, eh, klimatförstöringar. Hur tänkte du där? Ja, det är inte genom att öka statsskulden till 100 av BNP som vi löser klimatkrisen. Däremot genom att ha effektiva styrmedel och se till att vi har en skattenivå som gör att vi också kan betala för de här investeringarna. Mm. Så att Klimatutmaningen bör inte få oss att rucka på principen om budgetbalans. Men hur är det då med synen på tillväxt? Hur ser du som ekonom på klimatutmaningen? Gör den att vi måste omvärdera vår syn på tillväxt och behovet av tillväxt? Jag tror Vi måste absolut se hur vi konsumerar och hur vi ska konsumera på ett mer långsiktigt hållbart sätt. Mm. Sen kommer tillväxt komma uppstå på många olika sätt. Och när man ser också, också hur liksom människors beteendemönster förändras så tror jag ju inte att vi i framtiden kommer att se stor tillväxt via mer Alltså köp, slit och släng. Mm. Mm. Utan jag tror att vi kommer att ha mer tillväxt vad gäller upplevelseindustrin och upplevelsebranscherna. Mm. Och att det är där vi kommer att se mer tillväxt. Men också tillväxt i form av att vi, att vi köper mer, mer tjänster, mer underhållning. Uh, PT, personal trainer, är som, en bransch som inte fanns för mm. när jag växte upp men som, men som är stor nu. Så att, uh, jag tror att vi kommer att se tillväxt, men mer i tillväxt i sådana branscher som kommer inte släppa ut så mycket. Sen en bransch där vi kommer att ha jättestor tillväxt det är ju i äldreomsorgen mm. eftersom andelen som blir över 80 år kommer att växa mm. uh, dramatiskt i Sverige under de kommande åren. Så Där kommer vi att behöva vara stora... Uh, mm. Många som kommer att behöva jobba, mm. eller ha möjlighet att jobba, för det är en rolig bransch. Um, när du tillträdde som ekonomisk-politisk talsperson för Socialdemokraterna då var svensk politik ganska mycket en slags kamp om att vem som kunde uppfattas som mest ekonomiskt trovärdig och mest ekonomiskt kompetent. Och det var du mot Anders Borg som tävlade i detta. och eh, Nu sitter du här på Finansdepartementet. så att det, det kanske var du som vann den striden. Men det känns sedan dess som att politiken har, har förändrats. så idag är det mycket mindre fokus på ekonomisk politik, på vem som är ansvarig med statens finanser till och med på plånboksfrågor. Och istället är det värderingsfrågor, identitetsfrågor um, och sådant som tar över. Nästan ett kulturkrig. Håller du med om den bilden? och Hur ska socialdemokratin i så fall kunna fungera i den här typen av politiskt landskap? Nej men Det är klart, det går ju starkt i ekonomin och vi har haft en bra tillväxt under en lång rad år. Det är klart att frågor som där det går att bra det är det inte de som står högst upp på den, på den politiska agendan. Så att, däremot om vi hamnar i en sämre ekonomisk utveckling då skulle jag gissa att, att de ekonomiska frågorna också hamnar högre upp på den politiska, på den politiska agendan. Mm. Så att Det ser som ganska naturligt att det är på det sättet just nu. Men däremot är det ju väldigt mycket värderingsfrågor som är uppe till debatt just nu. Och det var ju en stor fråga i valet i Sverige 2018 men också nu till EU-parlamentsvalet. Där har vi socialdemokrater varit väldigt tydliga i värderingsfrågor. om Hur vi ser på alla människors lika värde, på mångfald, på tolerans på jämställdhet. Och Eh, med den agendan så gjorde vi också en av de bästa valspurtarna som vi socialdemokrater någonsin har gjort. Mm. Nu till valet 2018. Och nu i EU-parlamentsvalet poppade plötsligt frågan om abort aborträtt upp. Och, eh, där är ju, för oss socialdemokrater är det ju frågor där vi har eh, varit ledande eh, vad gäller kvinnors rätt att bestämma över sina egna kroppar. och eh, eh, kommer naturligtvis fortsätta vara. det. Så att, eh, Eh, där har ju, ser jag att vi har... Eh, det, det är en viktig debatt att ta och eh, vi är ju ledande i, i flera av de här värderingsfrågorna. Så du ser, inte att, du ser det här mer som en ganska naturlig utveckling inte som någonting som liksom kommer in och riskerar att bryta upp socialdemokratins väljarkoalition. Socialdemokratin har ju traditionellt i Sverige varit en koalition mellan arbetarklass och medelklass. Nu ser man att liksom med, delar av medelklassen går åt ett håll värderingsmässigt i, i många europeiska länder medan arbetarklassen är mer konservativ i, i värderingsfrågor. Och det här är en utmaning för många socialdemokratiska partier i Europa. Du, du ser inte det riktigt så? Eller? Nej, jag, både ja och nej. Jag menar, samtidigt Om vi tittar på abortfrågan. Eh, den har ju otroligt starkt stöd i Sverige, och inte både bland män och kvinnor. För Det är, klart, det är, en, det är en fråga som berör både män och kvinnor. Det är en typisk värderingsfråga. Men ju vår, den socialdemokratiska positionen har ju, har ju otroligt brett stöd. Eh, men också i, frågor om jämställdhet är ju också någonting som ligger starkt i, i många Eh, menar, väldigt brett i politiken. Eh, men sen det är det klart att eh, för oss socialdemokrater är det viktigt att det finns en höger vänsterkonflikt konflikt i, i, i politiken också. och det var ju En av de frågorna där vi var framgångsrika i valrörelsen var ju också att eh, hur, eh, där vi kunde vara tydliga gentemot Sverigedemokraterna både i värderingsfrågor men också vad gäller eh, deras ju, väldigt högerinriktade ekonomiska politik. Så att eh, det är klart att, att det i ekonomisk politik finns ju alltid en grundläggande höger-vänster-dimension. Det är klart att det är viktigt att den också finns på den politiska agendan. Den franska ekonomen Thomas Piketty, som du bjöd in till Almedalen för några år sedan, han skrev förra året ett papper där han tittade på, på just väljarkoalitioner i europeisk, europeisk och amerikansk politik. Och där Han har en tes om att vad som vi har sett ske de senaste decennierna är att Traditionella socialdemokratiska partier lite grann håller på att byta väljare i och med det här ökade fokuset på värderingsfrågor. Och Nu börjar det bli ett parti för de högutbildade på ett sätt som man inte har varit tidigare. Den här utvecklingen har vi inte riktigt sett i Sverige på samma sätt, men kanske lite grann, eller? För mig är det oerhört viktigt att vi kan fortsätta vara ett brett parti. Mm. Och det är precis som du säger. Socialdemokratin är ju den breda koalitionen mellan medelklass och arbetarklass. Och det är ju, ser ju jag att det är en oerhört viktig väg framåt för socialdemokratin också, också i framtiden. Jag vill ju se att vi bland annat stärker vår facklig-politiska samverkan mm. under de kommande åren för att bättre än idag fånga upp Äh, åsiktsströmningar bland LO-väljare och också äh, övertyga fler LO-arbetare LO om äh, behovet av en stark socialdemokrati för att driva rättvisefrågorna i Sverige. Avslutningsvis, vad är det största misstag som svenska kvinnor gör med sina pengar? Mm, det är att äh, in, antingen, antingen... Många går ju ner i arbetstid när man skaffar barn. och Det är svårt att få vardagspusslet att gå ihop. Mm. Men det bästa är väl om man kan dela på den. Om man går ner i arbetstid i familjen, att man delar det lika mellan män och kvinnor. i i att gå ner i den arbetstiden. Och arbetstiden. Om man inte gör det, i alla fall säkerställa att man har en pensionsförsäkring som täcker upp för den arbetsinkomstförlust man har. när man har gått ner i arbetstid. Stort tack, Magdalena Andersson.